Okej, hej och välkommen till dagens vlogg. Nu är jag här med Liel. Han kom nyss hit. Vi filmade nyss en video där han gissade på såhär tjejsaker. Såhär. Och den videon kom upp typ såhär, på vilken dag? Va? Vilken dag kommer den videon upp? Vadå, hur ska jag veta det? Onsdag? Ja, onsdag typ. Vad ska du göra nu, Liel? Käka lunch med Gurra Boy och Bosse. Vad ska ni äta någonstans? Grand Hotel tänkte vi. Nej, jag vet fan. Någonstans. Har ni inte bestämt? Nej, jag har bara sagt att vi ska käka. Fan vad soft. Ja, ni får kolla på videon på onsdag för att ni vill se hur det gick för Liel med gissandet. Det gick bra. Ja. Ja. Goals. Så jävla gull. Shit, vad lite. Vad är den här first impression? A very cute and small dog. Man ser typ inte ens här ögonen på den. Nej, fan, det är helt svart. Mamma vill köpa linser och så här, ha blå ögon eller färg. Alltså, man kan inte göra det, men det skulle vara lite skönare så man ser hur de ser ut. Så, nu ska jag fixa upp den här stativet som jag köpte igår på Dollarstore. Fråga mig hur jag sätter upp den. Så, det blir liksom jävligt konstvinkel. Kan man inte vrida den på något sätt? Jag kan lista ut hur det funkar. Vänta lite. Så. Kommer Lidl också. Jag var hemma ett tag efter att Lidl var hemma hos mig. Och nu så är man om igen. Men har den så här. Åh, oh, det blir lite bra. Har du käkat mig idag? Nej. Fan. Vad tar du? Åh, oh, jävlar. Du kan... Eller alltså... Vad tar du? Ja, jag kan ta det sen resten. Åh, kan ni hjälpa mig? Oj, it's not working perfectly. Det måste ju... Fy, du är så bra på sånt där så jag är glad för det här. Men nu kanske... Så! Nej! Jag fixar det, baby. Är det den här som ska vara... Nej, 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 rör den inte. Men kom... Gurra, vad gör du? Det där är olagligt. Fixa frillan alltså. Det skulle vara Serena själv. Nu får du tacka mig för att jag fixat den där. Ja, tack så mycket. Jag vill tacka Vendela Berg för att hon tipsade oss om Dollarstore. Det var väldigt schysst. Berätta, kan du berätta vad du tyckte om Dollarstore? Du, men du gillar just det. Jag tycker Dollarstore var riktigt gött. Mycket bra saker. Till billiga priser. Ja, men alltså, tack Vendela, det var hon som tipsade oss om det. Jag kan linka ut channel down below. Och nu kommer Martin. Det är Gurras lillebrorsa. Va? Ofta har han lillebrorsa. You were looking at me like you wanted to stay. When I saw you yesterday. Det blir han sprung som jag får ut. What's up, dude? Vad händer nu då? Jag vet inte. Kan vi inte åka till det här stället fort? Ja, vi ska det. Ja, bra. Det är bara Boba Fett. Boba Fett? Boba! Kom igen, Robban! Kom igen! Det är typ Gurra egentligen. Vi drar! Jag älskar det här stativet när jag köpte på... Talar står i det med Lidia Läppi fixar det. Okej. Okay. Såhär Nisse Mörk variant och bara såhär... All in och ingenting. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the land will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Du kommer ju lätt komma igen. Ställ, lägg den där bara. Typ där, där ser man inte. Alltså den var så...
Nej, fy fan vad läskigt. Big Tune! Here's a destination. Hon ska klättra dit. Så kan hon filma er, det ser bättre ut så här. Det är fan lite skämt. Det där är svinskakigt! Det är inte bara att gå, du ser hur skakig här är. Lien, jag kommer inte ner härifrån sen. Det är lättare att gå ner. Här! Fan vad bagga, jag har inte ens bra skor. Oh, gå ett steg och sen så tar du min hand. Ska jag? Jag gör det bara. Kom igen, de klättrar fram där. Kom bara ett steg. Det är inte värt. Jo, vi kommer sitta här sen. Allihopa? Nej, du och jag, de är där uppe. Men de kommer ner snart i alla fall. Nej, inte så här. Nej. Det är ett, kolla, du är typ redan över. Den här är stabil. Kom inte tillbaka sen. Jo, man går ner där. Där är det en grej man står på. Där är det så. Ja, jag lovar. Du måste filma toppen så man ser allt. Som... Fy fan vad obehagligt. Oj. Alltså jag vågar inte ens gå på den här lilla liksom. Jag gjorde det nu, men knappt. De kan liksom klättra upp dit. What the fuck? Varför inte du där uppe för? Nej. Man kan inte visa sig för YouTube när man gör såna här illegala grejer. Så jag... Ja, det är därför. Jag har tagit Flemingsberg. Högdalen. Du var typ där Jeppe var. Åh för fan. Jag får så ont i hjärtat när jag ser det här. Alltså om någon ramlat i de flamparna då. Ja. Det går att ta snabbt där uppe och kolla högt där. Lite. Inte värt. Däremot får du gärna vlogga lite till min kanal. Ay, fy fan. Alltså, fattar du, är man jävla här uppe så man typ dör om man landar snett. Fattar du där uppe alltså. Ja, det där är så jäkla läskigt. Chilla bara så ni inte ramlar. Är det där högst upp? Jeppe är typ högst upp. Nej, för fan alltså. Nu är de på väg ner, vilket känns lättat för hjärtat. Och nu ser din coola pendlare. Okej. You got it from internet. Emla såg din vlogg igår när vi åkte så här till Dollarstore, och sen i morse bara Lien, jag såg min tjänst för något, så jag såg att du var med där. Sen idag så åkte, fick hon med hela familjen dit. Va? Tack vare Mishan inspirerar unga tittare. Vad kul. Hur var det gudda? Det var nice. Ni nitti. Helt jävla galen. Blåste som fan. Han bara, det var vingligt. Det var vingligt som fan, alltså. Alltså vi sitter ganska enkelt, vi sitter ändå 2-3 meter upp liksom. Om du går och hoppar typ här och ner dit. Nej. Det där är skitlöst, de där bara dinglar. Ja, du ser ju själv. Hoppa inte gurra! Jo, dit kan du hoppa. Nej. Alltså va? Jag skulle inte gjort det. Nej. Precis här, nej. Gurra! Mamma, kolla, han kan hoppa in. Kolla, så drar man den där på den här mamma. Det är helt kul. Ja. Ska du bli stuntman när du blir stor? Ja. Han ska bli medlem med racketygarna. Det är fett ont i händerna. Det är så ont i händerna. Ja, man kommer få se hela marken.
Nej, det här är inte bra. Här ska jag göra så lika lack bara hoppa. Men har inte lika långa ben som Gurra. Det var fan lite svajigt där uppe alltså. Där får du vara. Ja, alltså, jag är i livet att komma ner här. Nu är jag hemma och köper lite middag. Kycklingpotatis. Jag kan inte se att det blir ett tidigt. Ja, men jag var ute typ äventyr. Han har ju fått dricka, sen ska vi borsta hans tandborste. Alltså är det här alltså ett lämpat för hundar eller är det här bara med en tandborste? Jag tror att det går. Jag tror också. Ska jag prova? Vänta. Du känner inte lika pro som jag. Borst du? Jag fick en sån bitch innan man stängde. Aj, jag inte bita! Tror du att man ska inte bita sånt här? Borst. Ah. Så en duktig kille! Bra. Oj. Nej. Det här var ju fan bra. Vad duktig du är. Längst in också. Ja. Oj. Läkaren sa att man skulle borsta hans tänder varje dag. Det går inte så bra att göra det varje dag. Kanske varannan dag. Nej, men vi ska göra det varje dag. Nu kan du få ont i tänderna inte. Nej, gapa lite. Jag kan ta foto så att ni liksom... Jag tar ett foto medans. Varför? Så att ni kan lägga upp på såhär... Tarsan, nej, det är hans. Man ser inte samma. Kan du då? Jag har precis tagit. Men okej. Vi har Instagram för Tarsa som säkert vet allihopa. Det står där och så heter den Affe. Tarsan är Affen. Tarsan Affen och Affen står för Affen Picture. Vilket är hans ras. Så det är alltid dagens vlogg. Jag hoppas tyckte om den. Alltså den här helgen var jättelyckad. Alltså jag har verkligen fått vila, jag har fått träna. Jag har hängt mycket med Lin, vilket var kul. Och jag fick träffa Villa som bor i Örnsköldsvik som jag var hemma igår. Eller över helgen. Så fick jag få honom. Alltså det var verkligen jättelyckad helgen. Och igår så träffade vi, var på Kärvink och så kom typ såhär Edgar, Sväven och alla, alltså hela min såhär, förra klass typ, så jag fick såhär lite mini reunion, så det var sjukt. Men så bara såhär pratade minnen och pratade om nya skolorna, om alla är nya, för alla går ju på olika skolor, så att bara prata och jämföra, har ni fått datorer, inte vi, såhär, lite sånt där. Aj, min fot har somnat så det var lite, så det står rakt. Det var i alla fall allt med videon, jag hoppas att de är såhär, tjena nästan.